Sylvia Jakobsson, partiledare i Svenskarnas parti. Hur tycker du att dagen har förlöpt? Jag tycker det har varit en väldigt intressant och trevlig dag på alla sätt och vis. Det är väldigt många kandidater som är här. Det har varit intressanta diskussioner, intressanta samtal. Det har varit bra föreläsningar från de som har hållit det. Så att jag tycker absolut att det har varit en väldigt trevlig dag. Vad har du för förväntningar på kandidaterna? Ja, förväntningen är ju att de ska gå stärkta härifrån. Att de ska känna att de har partiets förtroende. Och att de går härifrån med ökad kunskap och ökad vilja att kämpa nu under valrörelsen. Och att de faktiskt också ska leva som nationalister även i sitt civila liv och inte bara när de är i politiska sammanhang. Hur tycker du att de grundläggande kunskaperna är hos kandidaterna? Jag tycker att de överlag är väldigt, väldigt höga. Jag tycker alla hänger med i diskussionerna och man ser att folk läser på väldigt mycket på egen hand och är väldigt insatta i såväl kommunpolitik som vår generella politik och riksdagspolitik och så vidare. Så att jag tycker det är väldigt hög. Kommer ni i partistyrelsen också att kandidera lokalt? Ja, inte i alla fall, men i de allra flesta fall kommer vi göra det. Men vi har ett par personer som enbart kommer att rikta sin energi på att se till att administrera hela valkampanjen och satsa på riksdagsvalet. Då. Men jag själv kommer att kandidera i Sjöbo kommun. Är det något speciellt i valrörelsen som du ser fram emot? Jag ser fram emot Almedalsveckan igen. Jag tyckte att när vi var där nu förra året 2013, det var väldigt intressant och spännande på väldigt många sätt. Och jag ser fram emot att besöka det igen och verkligen röra om i grytan återigen. Då. Det är någonting jag verkligen ser fram emot. Har ni någon kommande kampanj som du kan avslöja någonting om? Vi kommer ha en kampanj i samband med EU-valet. Vi har ju själv valt att satsa våra resurser i valet nu i september då, i kommun, landsting och riksdag. Men vi vill ändå belysa vår inställning i EU-frågan och det är ju absolut ett bra tillfälle att göra det när EU kommer vara på tapeten hos såväl media som vanliga människor. Så att det kommer vi att driva under den tiden. Men partiet ställer inte upp i EU-valet då? Nej, vi satsar inte våra resurser där. Självklart så är det ju fritt för var och en att ändå ge sitt stöd till partiet genom att fylla i vårt namn på valsedlarna, men vi kommer inte att göra en aktiv insats på det sättet utan vi väljer att satsa i valet nu 14 september. Och där blir det i kommuner, landsting och riksdag? Ja, det blir det absolut. Det är inte 100% färdigt än hur många kommuner det blir, men jag kan i alla fall gå ut med att det kommer vara åtskilligt mycket mer än 2010 när vi ställde upp i 8 kommuner. Då. Vi har ju dubblerat det flera gånger om det, så att det är en väldigt positiv utveckling som vi har sett sedan valet 2010. Mm, det låter lovande. Då tackar vi dig så får du gå vidare och träffa folk där uppe. Ja, tack ska ni ha.